hej, jag jobbar med klimatförändring och dess effekter i havet som kommer att orsaka stora förändringar i havet om vi fortsätter med klimatförändring som det gör just nu. Och det har blivit ganska mycket forskning som har bedrivits på effekter av till exempel uppvärmning i havet eller försurning i havet som är effekt av ökande koldioxidhalt och utsötning som händer då det är skyfall. Och det har blivit ganska mycket forskning om effekter av hur många arter det finns i ett ekosystem. Och det som vi har hittat hittills är att om det finns många arter i ett ekosystem, då är det ekosystemet lite mer uthålligt mot effekter av försurning eller uppvärmning eller vad det nu kan vara. Men de försöken som vi har gjort har främst tittat på effekter av uppvärmning eller försurning eller utsötning eller biodiversitet. Få försök har kombinerat två av dem och nästan inga försök har kombinerat alla fyra av dessa. Och utöver det, där ute i havet, varierar temperatur varje dag, varierar försurningsgrad varje dag, varierar salthalt som vi vet. Vi vet att det finns värmeböljor på mitten på sommar till exempel. Så de försöken som vi har precis börjat bedriva, det finns ett stort internationellt tryck på att göra med sådana försök, är försöka lösa hur kombinerar vi alla dessa flera påverkansfaktorer som de kallas för. Hur tar vi hänsyn till hur uppvärmning, utsötning, försurning och biologisk mångfald, biodiversitet, hur många arter det finns. Hur påverkar de tillsammans med den miljön? Och samtidigt, hur kan vi använda svaren från dessa försök för att ändra hur vi förvaltar havet? Och ett litet exempel. Vi har hittat i tidigare försök att försurning som orsakas av koldioxid i atmosfären har samma effekt på ålgräsänger som om man minskar biodiversitet genom att fiska för mycket till exempel, ta bort stora rovfiskar. Det är väldigt svårt för oss i Sverige att fixa försurning i havet. Det är en global problem som orsakas av koldioxid i atmosfären. Men vi kan ändra fisketrycket. Så om vi minskar fisketrycket, vi kanske köper loss lite tid så att vi kan hitta andra lösningar globalt för koldioxid i atmosfären och försurningsgrad.